Idag hade jag tänkt göra en video och berätta om min abort jag gjorde för typ några månader sedan. För det är jättemånga som har velat veta hur det gick till och att jag skulle berätta om det helt enkelt. Så det blir typ som en storytime. Eller vad fan man ska kalla det. Så vi kör igång. För er som inte vet så har jag då varit gravid och jag gjorde en abort den 3 augusti detta året. Jag ville egentligen berätta det för er själv, men någon annan spred det för jag kunde ens berätta själv, men skitsamma. Så jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det och sånt där, men jag berättade från start. Den 13 juni så gick jag till Umeå för att jag skulle beställa tid för att sätta in en p-stav, alltså preventivmedel, för att inte bli med barn. 13 juni satte jag inte in p-staven, utan då gjorde jag bara ett klamydia-test och ett graviditetstest. För innan man sätter in p-staven så måste man göra ett graviditetstest så att de är säkra på att man inte är gravid innan, eftersom att mensen kan sluta helt och eller så kan den fortsätta helt. Alltså det är olika från person till person, jag vet inte så mycket om det där, men mensen kan fucka totalt på grund av preventivmedel. Därför var man i alla fall tvungen att typ, alltså kolla så man inte var gravid innan man satt i den. Och graviditetstestet visade faktiskt negativt. Så det var ju jävligt skönt för mig, jag bara yay! För jag hade haft oskyddat sex, för vissa killar vägrar kondom av någon konstig anledning. Sen satt jag i p-staven den 23 juni och då slutade min mens helt. Eller jag trodde det var på grund av därför, men egentligen så var jag gravid. Och då kanske ni undrar hur fan kunde vara gravid när de sa att det var negativt. Men det var för att jag hade blivit gravid typ dagen innan jag tog testet. Och då syns det inte på testet om man är det. Alltså det var så nytt så det syntes inte på testet helt enkelt. Så därför var det negativt, fast egentligen så var det positivt. Alltså jag minns till och med att jag prankade min mamma att jag var gravid, ni vet det där pranket, du kan länka det här nedan. Fast innerst inne så var jag gravid, fast jag visste inte om det. Det tyckte jag var lite kul så här, att jag låtsades om det, fast det egentligen var det. Alltså dagarna gick och så, och jag började känna mig mer så här illamående. Och typ, vad heter det? Yr typ, alltså jätteillamående. Och sen så började jag spy hela tiden. Och jag visste inte vad det brydde på. Alltså jag spydde hela tiden. Och det var så jävla jobbigt, för jag hatar spy, alltså det är det värsta jag vet. Jag minns att jag skulle borsta tänderna och jag bara spydde ut, alltså det lilla vätskan man får när man borstar tänderna. Skulle tugga tuggummi, jag spydde upp tuggummit. Alltså jag spydde hela tiden och jag var så yr och jag mådde så jävla dåligt. Alltså jag hade ingen kraft typ. Så då började jag undra vad fan det var och sådär. Och då bestämde jag mig för att göra ett till graviditetstest. För att jag tänkte, ja men jag kanske har blivit gravid med p-staven. För det kan ju hända, det är väldigt liten chans att det händer, men det kan ju hända. Så jag köpte ett test och kissade i en liten burk och sen tog jag testet och så i burken och sen så satt jag och väntade på strecken och det tog liksom inte lång tid tills det stod två streck. När det var två streck så betyder det att man är gravid. I alla fall på det sista jag hade. Jag liksom kunde se det direkt och jag bara, vad fan ska jag göra? Alltså jag typ såhär, jag skrattade bort det för jag bara, det där kan inte hända mig liksom, mitt liv var redan fucked up då. Så jag bara, varför ska just detta hända mig just nu? Alltså liksom, vad är oddsen att det ska hända mig, kände jag. Men jag var i alla fall gravid och, vad ska man säga, jag fick lite panik. Alltså jag sa det inte till min mamma, jag sa det inte till typ någon. Jag sa det till Bente, för att Bente har varit med om samma sak. Så jag bara, jag måste prata om det. Typ så. Jag sa det till mina närmsta vänner och min kille jag hade då, såklart. Alltså det var inte så att jag satt inte och tvekade om jag skulle ha kvar det eller inte, utan jag, det första jag tänkte var typ abort. Och sen så hade jag inte så mycket till val, eftersom att min dåvarande kille sa att han kommer lämna mig om jag inte gör abort. Så jag var typ tekniskt sett tvungen, men jag ville det också själv. Så att det var liksom inget att fundera på, utan jag bara bestämde mig, jag måste göra abort. För att jag är inte en stabil människa just nu och jag skulle aldrig klara av att ta hand om ett barn, jag kan inte ens ta hand om mig själv. Så jag ringde och bokade tid för abort då på ett sjukhus i Göteborg. Och jag fick tiden den 2 augusti tror jag. Och då skulle jag mest, alltså jag vet inte vad jag skulle göra, men jag skulle göra ett ultraljud eller så. Så jag gick dit och jag var jättenervös för att alltså ni vet, man måste sitta med sån här ben på en jävla stol, typ gynstol. Jag fick värsta paniken liksom, för att det har jag aldrig gjort innan. Jag vill liksom inte bara fläcka min fitta framför någon sådär. Det är liksom inte my type of thing. I alla fall satt jag där i väntrummet och så kommer han killen. Alltså det var det, jag fick sån panik för det var en kille. Jag hade hoppats på att det var en tjej. Och så han bara, Ahmed, jag bara hej. Alltså jag fick värsta paniken. Jag bara, nej men han kan inte kolla på min fitta. Alltså det går rätt där. Men vad fan, de jobbar ju med sånt som man ska inte nå. Jag egentligen, det är ju ingen big deal för dem. Så först tog han någon tops i min pussy, som var typ så här lång. Och så gjorde han typ så här. Jag vet inte vad han gjorde, jag vet inte varför han gjorde det. Jag tror han också gjorde något test typ. Jag minns inte om det också var klamydia-test eller vad fuck det var. Ifall någon undrar så har jag inte klamydia. Jag bara testade mig för det, det kan vara bra att testa sig. Och sen tog han en stor jävla typ dildo. Alltså det var ingen dildo, men en stor jävla grej som syns som en typ vibrator dildo sak, ja. Och så har han en lampa där framme och satte han glidmedel på den och körde. Alltså berättar jag för detaljerat nu, jag vet inte hur jag ska berätta. Körde han in den där och så kollade han så här på mina äggstockar, kollade lite överallt och så frågade han ju för, såklart så frågade han ju först bara, vill du se barnet? Jag bara, åh fan. Jag kände bara, vad fan, jag kan väl se det. Alltså det kan ju vara intressant liksom. Men det är ju ändå bra att han frågar, för vissa vill ju inte se det för att det, alltså det kan ju vara känsligt. Och han bara, åh, allt ser bra ut och sådär och här är barnet och sådär ser det ut. Jag bara, wow, vad coolt, yeah. Men alltså det var så jävla, alltså det var jävla
så jävla overkligt att fatta att jag hade ett barn i magen. För jag är för fan bara ett barn. I alla fall i mitt sinne liksom. Sen kanske jag är 17 utåt, men det är jag fan inte inne i, ska ni veta. Alltså jag hade så jävla svårt att fatta att det var jag liksom. Att det liksom låg ett jävla barn i min mage. Eller dock så är det ju ett foster, så det är ju inte ett barn. Men ni förstår vad jag menar. Och sen gick jag och snackade med en barnmorska. Och då skulle jag snacka om vilken metod som skulle funka för mig att göra abort. Och alltså vanligast om man är under, vad fan var det, 13 eller 18 veckor, jag minns inte. Jag minns inte exakt, alltså förlåt, jag tar inte in sån där information, jag pallar liksom inte bry mig, jag bara ut med barnet för helvete. Då får man göra så här kirurgiska, vad heter det? Alltså, gud, jag är så okunnig för att göra ens denna videon. Men det som var vanligast för min del när man bara var gravid så lite, jag hade varit gravid i 8 veckor och 5 dagar, minns jag. Så det är typ 2 månader. Och då så passade medicinsk abort bäst. Och så då bestämde vi att jag skulle göra medicinsk abort. Och det är liksom att man tar tabletter och sen så ska barnet försvinna. Om det inte försvinner så måste man skrapa och sånt där skit. Så jag fick i alla fall min första tablett då den dagen, alltså den 2 augusti. Och den tog jag via munnen då. Och sen skulle jag komma tillbaka om 2 dagar, alltså den 4 augusti. Och alltså starta själva grejen. Eller alltså göra det på riktigt, för det där var ju bara en förtablett typ för att starta hela grejen. Hon sa att jag kunde blöda efter att jag hade tagit första tabletten, men det gjorde jag inte. Och sen då till själva aborten, om man ska säga så, så kom jag dit på morgonen, jävligt tidigt, höll på att dö. Alltså det är inte hälsosamt att vakna tidigt på morgonen. Och då pratade vi lite och sånt där, och hon sa hur det skulle gå till och sånt där. Och sen fick jag 4 tabletter som var ungefär så här stora. Och de skulle jag då trycka upp vaginalt i min fitta. Alltså jag tryckte upp den, det känns så jävla konstigt att sätta in 4 jävla tabletter i fittan. Men ja, det gick bra. Sen gick jag och la mig på den här sjukhusstolen, vad fan man säger. För hon så här skulle vila typ 40 minuter. Så jag somnade, för det var så tidigt på morgonen, så jag sov typ 1-2 timmar. Sen vaknade jag med fett jävla ont i min mage. Alltså det gjorde jätteont, så jag bara liksom sa till henne. Jag bara, hallå, vad ska jag göra? Det gör skitont. Så hon bara, ja, men det är bra, för att då är behandlingen igång liksom. Att fostret håller på och ska åka ut, det är därför det är ont. Så jag bara okej. Sen blev det bara undar och det gick typ från skitont till, alltså ont, men inte så att du håller på att dö liksom. Så det gjorde så, alltså gud, jag kan verkligen inte beskriva den känslan. Alltså jag trodde jag skulle dö. Så det gjorde så jävla ont, alltså jag grät. Alltså jag är inte den känsliga personen. Jag gillar när det gör ont. Eller ja, det visste jag med. Alltså jag är inte så jävla känslig av mig. Alltså jag älskar ju sprutor och sånt där skit liksom. Men det gjorde så jävla ont. Alltså jag grät så jävla mycket och jag typ rörde mig hela tiden. Jag bara alltså typ såhär, jag fick panik. Jag bara, kuk jävla fitta, vad fan ska jag göra? Alltså jag trodde verkligen jag skulle dö. Alltså jag kan inte beskriva, jag har inte beskrivit ont i ordet. Alltså jag kan inte ens jämföra den med en extrem jävla mensvärk. För det är typ 100 gånger värre. Sen 100 gånger värre än det du föreställer, alltså står du. Alltså jag fick typ såhär panik, jag bara, vad fan ska jag göra? Så jag tryckte på den här röda knappen så för att de skulle komma in i rummet, för de var ju inte där hela tiden och stirrade på mig. Och hon kommer då in och hon bara, du ringde mig. Jag bara, jag kommer dö. Hon bara, det kommer du inte. Jag bara, håll käften jävla bitch, var inte så jävla lugn, jag håller på att dö. Nej, jag sa inte det. Men hon var så jävla lugn, jag bara, hallå. Hon bara, vill ha smärtstillande? Jag bara, ja. Jag kan hämta typ några tabletter och sånt där. Bara smärtstillande. Och sen en värmekudde jag skulle ha på magen. Och det hjälpte lite, men alltså det... Det var inte så att det bara försvinnet. Nej, alltså det gjorde så jävla ont typ hela tiden. Och sen sa hon att jag kan inte bara ligga där i sängen, för jag måste gå på toan eftersom att fostret måste ut liksom. Så jag bara okej, okay. Så jag gick på toan och bara sätter mig, och det bara rinner blod i min fucking fitta. Så alltså, det bara rann och så bara alltså ploms. Och så bara ligger det ett jävla foster i toaletten. Alltså det är så jävla hemskt, alltså kändes som jag kissade ut ett jävla barn, alltså. Så det blev det skitmycket, så jag tog binder och sånt där liksom. Och det gjorde, fan, alltså det gjorde så jävla ont i min mage. Jag kunde inte gå, jag kunde inte ligga, jag kunde inte sitta. Jag kunde fan inte göra ett jävla skit, för det gjorde ont vad fan jag gjorde. Men det mesta av fostret hade då åkt ut, alltså typ direkt. Sen kom det ju massa delar efteråt. Så jag gick och la mig igen, åt lite chokladboll eller något, drack cola och så. Wow, Tova, tack för infon, jag behövde den verkligen. Så sa hon att jag var tvungen att gå lite, alltså för att om jag ligger ner så rinner den inte ut, eller så, den kommer inte ut och den är liksom fast där emellan, alltså den är fast där inne typ på vägen ut, alltså den är inte i ma- Gud, jag kan ju inte det här. Den sitter ju fast någonstans, det är också därför det gjorde ont, sa hon, så jag måste gå liksom så att den åker ner och inte sitter fast. Så jag fick gå runt typ i cirklar och bara... Alltså typ så, alltså så. Och alltså det bara rann blod ur mig. Alltså jag fick, alltså även om jag hade bindat så läckte det i mina byxor. Så jag hade ju värsta blodfläckarna på röven. Och i sjukhussängen. Nej, men så, alltså det var typ så det gick till. Och sen så bara gick jag på toa och lät det rinna ner. Och så kom det ju delar hela tiden. Och sen till slut
så typ det mesta ute och smärtan hade lugnat sig lite. Och det var klockan typ 4, så jag var där från klockan 8 till typ 4. Och då gick jag hem och då blödde jag ju som vanligt typ mens. Och det skulle man göra i typ 3-4 veckor. Och då fick man inte bada eller ha sex eller ha tamponger under den tiden, utan man fick liksom bara ha binda. Och nu är det typ 3 månader efter och jag blödde fortfarande. Men jag gick till en barnmorska och hon sa att det är troligtvis inte på grund av aborten, utan det är på grund av min PSA. Och jag bara, ah, men vad fan, alltså, när jag satte in den så blödde jag inte ett jävla skit. Så det är på grund av aborten, så jag måste fått en infektion, jag har blivit steril, hjälp mig. Typ såhär panika. Hon bara, ah, men fast anledningen till att du inte blödde var ju för att du var gravid. Jag bara, mm. Så nu blöder jag fortfarande, men det är på grund av p-staven, troligtvis. Så att jag ska ge det typ 3 månader till, sen tar jag ut den där jävla staven. För det kan ju bli så med vissa när man har p-stav och sådär, den kan... Antingen så blöder man hela tiden, eller så blöder man ibland, eller så blöder man vanlig mens, eller så blöder man ingenting alls. Men det var typ allt om mina abort, jag vet inte vad mer jag ska säga, för det var typ så det gick till. Det var jävligt jobbigt, det gjorde så jävla ont, och jag skulle aldrig i hela mitt liv vilja vara med om det där igen. För den smärtan, alltså... Jag kan inte beskriva, jag trodde, alltså på riktigt nu, jag trodde jag skulle fucking dö, alltså. Det var så jävla hemskt. Jag vet att många har olika åsikter om abort och sånt där, men i mitt fall så var det nog för barnets bästa, det bästa att göra abort faktiskt. För att jag är inte i en stadig period som jag sa innan, och jag har en depression, alltså jag har massa diagnoser och sånt där skit som gör att jag knappt kan ta hand om mig själv. Och då skulle det bara vara synd om barnet, helt ärligt talat. Men jag förstår att folk kommer hata på mig, för det hade de gjort även om jag hade behållit det. Och samma nu när jag tog bort det, alltså oavsett var så kommer ju folk alltid hata. Men gjort är gjort, och killen jag hade då ville inte ha barnet, och jag ville inte heller ha det. Så det, jag förstår inte anledningen till varför jag skulle behålla det. Och jag tycker att jag är för... att jag är för ung. Jag ber er verkligen att inte hata på mig för att jag gjorde detta, för det var verkligen det bästa, det kan jag lova er. Så ni vet mycket om mig, men ni vet inte allt, och det är verkligen det bästa. Jag hade aldrig velat att ett barn skulle leva upp med en mamma som jag, helt enkelt. Det är som att bara fucka barnets liv, och då är det bättre att den inte ens kommer till liv. Jag tror att ni fattar vad jag menar, men snälla, hata inte på mig. Jag hade mina anledningar och ja. Och som sagt, det var inte ett barn än, utan det var ett foster, så ni behöver inte skriva hur fan kan du sova om nätterna när du fucking dödat ett barn, hur känns det? Det är liksom bara onödigt. Like I said, I have my anledningar. I alla fall, det var allt jag tänkte säga i denna videon. Jag kommer inte på något mer jag kan säga, helt ärligt talat. Nej. Om ni har några frågor så kan ni såklart ställa det här nere, och så svarar jag på det jag ser och det jag kan svara på, helt enkelt. Jag hoppas i alla fall ni uppskattar denna videon. Förlåt om den var lite flummig, jag kanske inte är så insatt i situationen trots att jag gjort den, men det var inte så att jag fokuserade på allt hon sa, utan jag tänkte liksom bara, jag vill få lite översöka, att ni förstår vad jag menar. Ja, jag var rädda om er och skydda er framför allt och ta det försiktigt. Jag älskar er så mycket och jag bryr mig verkligen om er, och ni är bäst. I alla fall, jag hoppas att ni tyckte videon var jätterolig, och jag ses nästan. Puss, hej, mina sötsa.